Intressant att vi börjar i klass 2, kraftig lager. För domarna bedömde att man nådde inte riktigt upp i guldklass i klass 1 där. Så vi börjar i kraftig lager, guld, till ett öl som hade följande motivering. Skimrande rödaktig färg med saftig maltsmak. Stor fruktighet av högre alkoholer. Ett mycket rent och tilltalande öl med betydande komplexitet och en avslutande sherryton. Mycket lyckat försök att skapa en extra stark bock i Sammy Klaus-stil. Ölet heter ju också Samma Klaus. Bryggare Torbjörn Andersson och Niklas Stenlås. Så vi går vidare till klass 3, Mild Ale. Och det är guld i den klassen. Motiveringen lyder: typriktig, brödig mild med karamellton och rostade inslag som avslutats med en fin humleton. En klassisk representation för en lättare tolkning av denna fina engelska öltyp. Ölet heter Bees Oatmeal Mild av Björn Ekeblom. Guld alltså. Björn kommer att stanna kvar här uppe tillsammans med ytterligare blivande guldmedaljörer för att se vad som händer på det upploppet sedan. Vi går till klass 4, karaktärsfull ale. Här har vi följande motivering. Ett torrt, stramt altbier med lång efterbeska. Ren doft med lite frukt och en smak utan störande rostade toner. Fint utseende. Düsseldorf, här kommer vi. Och bryggaren stod ju här, men han försvann ju. Brygden heter Allt som livet ger av Peter Högström. Allt som livet ger och allting som du kring dig ser. Det är ju så att det är första gången Peter vinner medalj i SM i hembryggd öl. Skoja bara. Vi går till klass 5. Kraftig ale. Och här har vi ju en prestigeklass skulle jag vilja säga. För det brukar vara väldigt många öl som skickas in där. Motiveringen lyder: detta öl har en rik doft av sherry, mandarin, honung och frukt. Smaken är alkoholvarm med bra beska. Här finns både sötma och sälta. Ett mycket typriktigt barley wine färgad av bärnsten och rödbeta. Och det är alltså Knicke Dickens Barley av Kalle Andersson. Så, vi går vidare till klass 6, veteöl.
Motiveringen där lyder... Så lyder den inte. Ett typriktigt mörkt veteöl av bayersk typ. Det subtila, aptitliga banan- och nejliketonerna med inslag av choklad och lätt rostad malt övergår i en snarlik smak som inbjuder till fortsatt uthålligt drickande. Vi snackar Lindegård Dunkelweizen av Sonny Knutsson. Klass 7, Mild Stout Porter. Här är motiveringen. Brödigt rostad doft med inslag av lakrits och tobak. Lätt kropp. Smaken har inslag av mörk choklad och en svartbränd kant. Rak tuff beska. En extra rostad extra stout. Här har vi Late Night Breakfast Stout av Marcus Gustafsson och Mattias Hellström. Underbart. Grattis. Vi går till klass 8. Här är det kraftig stout porter. Motiveringen här lyder: ungdomlig och rik Imperial Stout med inslag av träplank, frukt, högre alkoholer och kraftigt rostad malt. Ett stort antal sensoriska komponenter berikar och balanserar varandra. Sälta, beska och madeiratoner samsas i en eldig, värmande helhet. Ölet heter Monster Minion Out of Hell. Marcus Gustafsson och Mattias Hellström. Ja, klass 9, belgisk och fransk ale. Nu är det guld i belgisk och fransk ale. Motiveringen lyder: en läcker, trevlig, lättdrucken blond. Med bra balans och fint skum. Bland kommentarerna fanns en höjdare och bättre än Leffe eller Luff eller vad vi säger. Ett öl för soliga dagar i Bersån. Ölet heter Ephemera Vulgata. Peter Högström. Han är galen. Vad fan har jag ställt min trippel? Klass 10. Syrliga öl. Med motiveringen: en härligt karaktärsfull körsbärsdoft med ett syrligt stöd. Tydlig stor syra i en suverän balans. Sötsyrligt med läcker eftersmak av körsbärskärnor. Ölet heter ADK Fruktis. Kalle Andersson. In your face, Jimmy! Elfte klassen. Specialöl. Det är sista guldet i grundomgången vi delar ut nu. Sen ska vi utse en
vinnare i SM i hembryggd öl. Så lyssna noga. Motiveringen är ett friskt rent öl med en liten beska och en mild aptitlig rökig smak samt en söt avslutning. Mest Bamberg med inslag av Gotland. Man blir sugen på att resa till båda platserna. Ölet heter En rökare i krysset, Peter Högström. I domartävlingen här på plats för att de kommer gå vidare till skandinaviska mästerskapen också. Tredjeplatsen av de här guldmedaljörerna då och som kommer att få delta i skandinaviska mästerskapen är ADK Fruktis Kalle Andersson. Nu snackar vi andra plats, vilket innebär en plats i skandinaviska mästerskapen. Och det är Efemera Vulgata Peter Högström. Årets hembryggare. Det är en tung titel. Det innebär ju rent konkret egentligen att man innehar en stor skicklighet inom ölbryggning för det första. Du ska också ha lite tur kanske. Du ska ta dig igenom med huvudet genom det här nålsögat och tilltala domarna mer än de här andra 682 ölen. Det är stort. Vill ni höra vem som är årets hembryggare? Nej. Ja, det vill ni. Vi konstaterar att årets hembryggare har bryggt ett öl som heter Samma Klaus av Torbjörn Andersson och Niklas Stenlås. Och de är inte ens här, men stor applåd till dem ändå.